Så 4x. Nice. Du är också en sån 4x. Ja, jag gillar det på HR. För att, då kan man ta dem på långt håll med. Red dot slutsekel. Typ. Häll in i hus. Men nu har du en SQS som 416. En ska. En ska, ja. Men den är ju fullkittad så ja. Jag har allt. Jag enda jag saknar är bakstycket till okay. Vad heter den? SQS:en. Ja. Men... de är rätt svåra att hitta. Ja, dela bara den här cheekpad eller vad är det man kan ha den? Vad tror du? Ja, och den är ju, jag vet inte hur mycket den hjälper egentligen. Nej, vet inte. Det är ju ändå en SQS, jag menar det känns ju som varannat skott träffar inte hur man än har för attachments. Det gör det inte. Det håller jag med om. Den är jävligt svår att använda. Man får inte ha bråttom, det är det. Nej, det är det som är grejen. Jag har haft några gånger när jag haft den i slutet när den varit alltså guldvärd. Mm. När jag liksom verkligen kunnat plocka av dem med två skott snyggt snabbt. Okej. Okay. Men sen, jag tycker den är så oberäknelig. Mm. Alltså, man kan inte lita på den. Nej, precis. Vågar vi ner mot husen eller ska vi... No. Ja, vi måste över bron där. No. Men vi kan ju gå lite norr om. Eller... Österom. Österombron kan vi gå. Väldigt konstigt om det skulle dyka upp folk ovanför, alltså norr om oss eller... Men det är ju från Severny i så fall. Eller... om du har 8x... Nere springer... var det en eller var det bara en pixel? I de gula husen eller? Nej, de det där med containern på taket. Jaha. Garaget där. Ja, det såg ut som jag såg någon som sprang framför det, men det kan varit en liten... Kan vara en skugga med som ändrar sig en pixel. Ja, precis. De löven som är träna här, de kan ju bli lite konstiga när man bara ser... Ja. Absolut. Jag ser gubbar. Rakt 195. Rätt över vägen. Om han springer mot husen. En gubbe ser. Där borta. Ja. Skiter i dem. Ja. Där är en vid vakttornet också. Han går in i vakttornet nu. Okej. Bottenmåning. Ja, och han springer ut. Det var nej, hans polare. Ja, ska vi skjuta han eller? Det kan vi göra. Då skjuter jag. Han är knockad. Han är död. Var det han kvar i garaget då? Han vågar inte titta ut. Och han är på översta våningen. Jag ser igen. Det. Men vi... du får träffa på honom eller? Jajamän. Jag har trä i vägen. Ja, det hade jag med. Jag såg bara lite svarta konturer. Men vi skiter i henne. Du bara matar på honom då. Ja. Han sitter bakom den man kommer upp på. Men som sagt, nu har vi ju gjort massa väsen så vi... Ja, nu får vi röra på oss. Ja. Vi förbrukade hans chans att vinna antagligen. Plan va? Ja. Vi simmar på östra sidan. Han kröp fram lite nu. Han är fortfarande på vänstersidan om där man kommer upp. Han visade sig. Är det? Ja. Och så träd i vägen va? Ja. Nej, jag kan inte. Nej, skit i handen. Nej, då skiter vi i det. Okej, Simon, du kan inte hoppa över ett staket ens. Oj. Vad här? Det var en kombination av bombning och pålande vatten, så jag tror det kom båt. Jaha. Ja, det är ljudet det, men som sagt, när vi kör där, det är nog inte många som är helt
Nej. Hundra på vad det där är för ljud. Antagligen inte, för man, det blir väldigt sällan man blir beskjuten. När du kör. Jag såg här nu när jag sköt att... En fallskärm är rätt in i Rorschach. Du ser den fortfarande. Det är ju från en dropp antagligen. Ser du den? 120. Ja, ja, i vattenstan där, ja. Vad var det jag tänkte? S-questen nu, jag såg dem... Innan såg man ju inte skotten. Nej. Nu ser man ju dem när man... Eller nu när jag 8 zoom i alla fall. Ja, just det. Det är inte mycket dropp, men det är ganska... Det är ganska lång delay på skottet, eller? Mm. Eller hänger du med? Jajamän, jag är med. Och det har jag inte fått in i mitt huvud, hur man ska skjuta med det. Nej, det är det som är lite lurigt där. Nu får man skjuta som man gjorde innan, att man skjuter lite framför dem, men... Ska vi hålla lite på handa från... Vi ska vi har jättelångt, vi hinner inte. Nej, vi får bara börja. No. Gått framför oss. Vid berget, va? Ja. Eller där precis, kanten i alla fall. Ja, någonstans. Husen kanske. Ja, nedanför. Ja, det är de här husen här nere. Eller rakt framför oss. Ja. Här brukar jag alltid stå en bil. Var det uppe på berget också? Ja, det är det. Det är eller... precis över knuten här redan. Ja, typ 195. Ja. Oj, nu, de är väldigt nu nära. Vi pausar väl lite där, va? Mm. Eller så går vi höger. Vi kan gå höger. Ja, du fick ju kullen. Alltså, det är ju bråk där borta. Ja. Men det är ju hur många som helst. Jaha, hand drop. En till vänster där, en rakt upp. Den är knockad med droppen. Vad skjuter du hen? Där. Just. Det är en till där vi trät, va? Ja. Bara kolla bak oss. Vi får röra oss högre upp, tror jag. Ja. Han är ju bakom oss nu, han... Ja. Men ja. Vi får ju, ja, 50 sekunder, vi måste ju bara springa, det är ju en bit, alltså. Just det där. Han är här nere för oss. Han är död, han var vid trädet här nere för oss. Han dog direkt, ja? Ja. Ja, nice. Det var kanske han som var vid huset. Det är nog ett gäng vid husen också, tror jag. Mm. De två jag sköt på, de kom ju efterhand där. Ja, de kommer ju efter oss nu snart. Och då, där är en dropp. Oj, då gör vi en... Ja, det var en dropp precis bakom oss med ju. Så... Jaha. Det var två dropps här. Det var därför det var jättemycket folk här. Men det var ju en motorcykel vid den andra droppen i och för sig. Ja, nej, skit i den. Ja, nej, vi har kommit halvvägs. Ja, precis. Den tar ju ett tag innan den kommer. Mm. Den går att vila på den snabba lång, sidan. Ja, det. Men där vi är så borde ju alla koncentrera sig på att springa nu. Ja. Ja, det är bakom oss det där. Mm. Det är de säkert vi sköt på där som... Antagligen. De kan väl ta med sig en sniper rifle, sen kan vi döda dem så slipper vi hämta den. Ja. Här är ju öppet. Jävligt öppet. Det gillar jag inte riktigt, men vad har vi för val? Ja, nu blev det kuperat åt vänster lite i alla fall, men... No. Ja. Ner mot sydöst, där är det ju relativt... ganska öppet. Nej, så är husen innanför, va? Ja. Eller? Arr. Nej, det finns inga bra hus där. Nej, det gör det inte. Men vi får... Nu kommer cirkeln jättefort. Vi har en bil bakom oss, motorcykeln. MC. Jag knockar det. Åh, snyggt.
Han dog. Hej. Hej, Peter. Hej, Seymour Deny. Så. Här sköt han i foten. Snyggt. Gick han ner eller? Ja, han knockad. Bra, du fick killen. Vi ska ändå röra oss mer så vi springer här denna sidan huset. Mycket snyggt jobbat. Ja, nu skjuts du på mig. Jag spolar där borta någonstans. Ja, då ser han inte. Inte jag heller. Han borde vara bakom höbal eller traktorn eller något där. Men det är bara skita i dem. Ja. Ja, han sköt väl några skott, satte inget. Och så tänkte han, ja, men då springer jag. Mm. Var han för val liksom? Han har inte så mycket val nu. Och vi ska ju springa upp i bergen här. Vi får hålla kanten. Ja, oh, den är där bort. Den kommer ju slutas långsamt här, men vi får ju ändå röra på oss. Vi kan inte stanna kvar och kriga i alla fall. Nej. Jag försöker kolla lite bakåt. Vad fick du nu? Två first load. Asså? Men lol. Frågan om de bara, det står support burst, men frågan om de tar bort full out, de gör de nog inte. Ska vi börja springa in? Här är en till höger om dig, igen. Till höger om mig? Där ser han. Skitbra. Knocked out. Var det ens polar undrar jag? Ja, det vet jag inte. Heller. Han kom ju här liksom, vad fan. Ja. Fan vad snyggt, jag trodde verkligen inte att det var någon där. Nu måste vi bege oss inåt. Ja, jag viker neråt. Ja, fast den sluts långsamt här. Oj, nu blev det sköten. Dropp där borta. Framför oss, rakt 195 uppe på berget, ovanför droppen. Ja. Kan inte göra så mycket just nu. Nej. Shit, vi kommer inte kunna... Det här blir svårt. Mm. Fältet ser relativt tomt ut. Ja, vi får utnyttja träden här lite. Jag gillar ju inte att ha den där. Han har sten där här. Den ska skjuts utnyttja. Borta vid husen va? Mm. Oh. Fältet tyckte jag hörde något. Ja, ska vi upp eller, där och ta eller, han eller? Ja, vi går. Han är precis uppanför. Där! Knockad. Snyggt. Jag måste heala. Ja. Han är knockad så det är en till där, så tack ja, för det. Precis. Jag ska gå upp med hagel. Ja, han är i närheten här så. Han sitter där. Jag är inte med dig. Nej, bra. Ja, snyggt. Bra. Nu tar vi healingen de andra. Japp, jag ska heala mig igen. Att han... Han var lite längre efter. Ja, där. Ja. Jag tar... Hur mycket painkiller och sånt har du? Jag har inte använt någon, så jag har en av varje. Så jag har. Ja, jag kan... Han har 4 exikter till om du vill ha. Nej, det är lugnt. Jag kör... Den här killen hade ingenting, eller? Jag kan ju köra, jag behöver inte 8 zonen nu, behöver jag inte. Nej, det är väl lite väl häftigt. Ja, tack. Bakstycket till min... Ja, just det. Inte för de grejerna. Ja. Så, nu drar vi. Fast vi har inte bråttom. Vi har inte bråttom. Nej, här är vi nog ganska good alltså. Mm. Det kommer ju inga från åken upp hit till oss. Jo, det gör det visst. Och där ut på åken är det en som springer. Öppnar han? Ja, jag ser han, men vi skjuter på han då. Ja, där. Han är bakom en träd nu.
Ja, han dör. Snyggt. Och kolla väst. Nu kommer seklen. Sydöst har jag skott. Ja. Jag har bara... Fan, vad skott det gått åt med SKS-en ändå. Mm. Jag har 264-556 om du behöver. 556, vi har käket. Framme vid käken har vi en gubbe. Skit i han så länge, det är jättelångt borta. Sen har vi en lite närmare oss här. De skjuter. Håll kullen här bara så. Ja. Det är en uppe på kullen, andra kullen sydöst. Den där karen, var kommer den ifrån? Där borta. Var hittar du han? Där ja. Du går ner rätt. Vänta, han satte sig och skulle rätsa. Jaha. Nu hittar jag till bilen, André. Han är död. Oh. Snyggt, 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 snyggt. Vänstra är längs med elen, ja. Är det ju ett gäng. Jajamän. Där, jag ser. Knockad bakom trädet där. Det är ett rätt till vänster, ett till höger. Det är tjocka stammen. Där ja, jag såg när du knockade. Okej. Okay. Det är lugnt. Hans polare är ju... Ingen aning om vad han är. Han är ute i närheten i alla fall. Där uppe igen. Var där uppe? Oj. Jag svänger tillbaka. Där ser jag han. Ingen aning om han har den. Jag blir träffad. Han är kvar där. Han tittar fram lite. Han är knockad. Snyggt. Snyggt. Hans polare gick ju ner ett snäpp, tror jag. Han blev beskjuten av någon annan. Du ska fan sno min kill. Oj! Oj, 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 oj. Ja, vi har inte långt att gå, vi har inte långt att gå, vi har inte långt att gå. Det går långsamt här. Och smoka till vänster, där är någon då. Han får upp sin polare där antagligen. Ah. Han springer där nu. Yes. Oh. Ja. Nu blir jag beskjuten någonstans. Ja. Jag vill över här så jag har kanten. Yes. Och vi ska ändå och nu fick jag en kill här. Bra, vad hände knocka? Jag pausar lite här. Ja. Jag tror inte vi har någon bakom oss, om jag ska vara helt ärlig. Nu är vi lite ifrån varandra. Se till om du kan få igång dina... Såna... Ja, jag ska sätta igång en energidricka med en gång. De måste vara precis framför oss här. Ja, de ligger ner på något. Ja, de ligger inne i cirkeln skulle du säga. Men jag är också inne i cirkeln. Se ifall vi kan... Här kommer en granat. Det är bara en kvar. Är det bara en kvar? Ja. Han är mellan, där är mig. Rakt upp här. Jag ser fan ingenting. Nej, jag ser inte heller, men du har en... Jag ser en. Han är rakt framför mig. Snyggt! Easy life!